Lash of pain. Oh, lash of pain. Oh, big door knocking there. Oh, lash of pain. Oh, lash of pain. Oh, lash of pain. For det finns ingen tvivl om att det här är kärlighet. Jag säger kör, kör, kör. Hur många är det sista du gör? Sista du gör. Jag säger kör. Du är din bästa. Detta är... Nej. Du är elektrisk. Du är mesta. När du tänker på mig. Och du är... Oh.